Dag 29. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Kaffe, te, äta, frukost. Med och till. Ett bröd, brödet, 2 bröd. Ett bröd, brödet, 2 bröd. Smör, smöret. Smör, smöret. En smörgås, smörgåsen, 2 smörgåsar. En smörgås, smörgåsen, 2 smörgåsar. En ost, osten, 2 ostar. En ost, osten, 2 ostar. Dricka, dricker, dricka, dricker. Vad äter du till frukost? Vad äter du till frukost? Jag äter en smörgås med smör och ost. Jag äter en smörgås med smör och ost. Vad dricker du till frukost? Vad dricker du till frukost? Jag dricker te. Jag dricker te. Jag dricker kaffe till frukost. Jag dricker kaffe till frukost. Jag dricker inte te. Jag dricker inte te. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.